inget förstår det ut. Nej. Så att jag hör honom. Nej. Sitter du och äter vindruven? Ja, jag tog fram det för att hålla igång. Ja, jag har klart det. Det var din, jag var färdig. Alltså, du måste stå här ute då? Ja, eller sitta. Sitta eller så. Ja, då får du sitta hem till mig då. Ja, om jag kan vända på min stol så. Ja. Perfekt, men du kanske jag måste sitta. Den är för stor. Ja, men jag kanske måste sitta. Vad ska du se? Vad händer att den är för stor för den här micken? Ja, men då kan jag tror att vi inte har någon. Vi har ingen annan. Nej. Har du lite tejp så kan jag tejpa fast den. Ja, någonting bara. Brödpose. Ja, just det. Jag ska bara ha. Jag har inte rör den så vi får det bara helt okej. Vi kan ta lite av den lite plast. Ja. Så. Vira runt. Jättebra, tack, tack. Det finns taggar också bland rosorna. Nej. Size fit to all. Så. Ett, två. Det blir ganska bra där. Ja, jag tror det. Så. Men jag. Va? Ja. Thank you.
Sweden also. I'm from Holland. Holland. Julia, yes. Okay. You came for the first time, or? No, I'm Finnish from origin, but I live in Sweden. Yeah. Yes. Wow. So I'm here for the first time to listen to Dr. Over. Yeah. But not for the first time. I've seen him in Sweden. Yeah. Yes. And then, yes. How do you like it? It's interesting. Yeah. It's very moving and yeah. It's touching. Yeah. Yeah. And how he loves the Finnish people. Yes. Yeah. Yes. We are so impressed. It's the first time he's here. I think. It looks like. Yeah. It's not usual. No. Has he been to Holland? Has he been to Holland? Yeah. But the Holland people are very. When you have a meeting in Holland, there are like 80% Africans coming. Ah, I see. And that's not so good. No. The Africans already are. Yeah. Are the Dutch people hard to reach? Yeah, very hard. But I think it's the same in Sweden. Yeah. Sweden is a very secular country. Exactly. Very secular. I think it's trying to. Okay, testing. This is the Swedish interpreter. Can you hear me? You can hear me here? Very good. Det ska gå rätt bra. Det här är alla citaten från Italien. Och här är vokabulären ifrån pappren jag fick från dig. Men vi är inte i sändning just nu, är vi? Är vi i sändning redan? Jag vet inte. Så det blir som i Vita huset, det går live. The sound isn't good in there. Headphone amplifier. Yes. Do you have a headphone? Well, I have a set of headphones. Who is using it? What? Who will be using this? I can borrow them. I would like it. Can you connect? Do you have one? No. It has to be a different. This is live. Somebody, yes. Or if somebody drops them off the shelf, they will break them easily. Yeah. And then my personal, so. Yeah. And then you're never going. Tobbe. Tobbe? Yes. Tobbe. Yes. Tobbe. Yes. P-O-B-B-E. You've been to Norway many times. I've been to Norway a few times, yes. Can you? The camp in Oslo. Yeah, so there's the volume control and the power button is there, and then it goes to green lights.
and I should be able to hear. Well, actually, you can't hear anything now because the only feed you're hearing is the prophet's microphone and nothing else. Uh-huh, that's good. Yeah, so you're hearing exactly the same as going to the camera. Uh-huh. Yeah. Okay, so once he starts up... Yeah, I would keep it very low at the beginning because yeah. he'll yes, break it your eardrums. Yes, a lot of volume. Let's just say there were lots of complaints yesterday. Yeah. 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 Jag höll på. Man får inte prata högt, alla. Ja, det
Ja, då ska vi ha svensk tolkning igång här. Det är biskop Michael Nisswant som talar. Han har följt profeten Over en längre period. Vi har sett de mest fantastiska tecknen och undren under den här perioden. Som händer under mötena tillsammans med Herren. Där den mäktiga profeten betjänar. Jag vet att här i Europa. Under en lång period. Så har vi inte sett Guds kraft. Men jag vill säga er. Att Gud allsmäktig har besökt sin mäktige profet i Guds möten igår. Så såg ni på filmen hur Guds moln sänkte sig ner. I förra året i Nakuru så kom det här molnet ner över mötet. I Kisumu 2012 hände samma sak. Det här är mycket chockerande händelser. Och man förstår direkt att Herren själv vandrar tillsammans med den här mäktiga profeten av Herren, Herrens profet. Så nu vill jag visa er en mycket viktig händelse. Det senare regnet ifrån Herren. I Kakamega i Kenya 2012 erfor jag det här för första gången. När den mäktige Herrens profet hade profeterat att Herren skulle föra ett regn till mötet. Och jag visste inte vad jag skulle förvänta mig. För det hade inte regnat i den här staden på över 2 månader. Och det var en mycket torr och solig dag. Så när mötet började i stadion i Kakamega, en utomhusstadion, så var himlen blå och solen sken. Och det hade inte regnat på den här platsen på länge, länge. Men när Herrens mäktige profet stod vid altaret under det här mötet och befallde att himlen skulle öppnas och sända det här senare regnet, så blev jag mycket chockad och skrämd. För omedelbart ur den blå himlen började det falla ner regn i mötet. Och det regnet föll bara i själva stadion. Inte utanför stadion. Och många blev berörda av Guds makt under det här regnet. Och en stor befrielse skedde där. Det var första gången jag insåg att det inte är människan som betjänar här. Utan Herren själv besöker mötet.
Så jag vill att ni ska förstå storheten av det som jag visar er här. Det här frambringar Guds fruktan. This is a dreadful, mighty prophet the Lord has ever sent. För det här är den största och mäktigaste profeten som Gud har skickat. The Lord has used him very tremendously. Gud har använt honom oerhört. To bring big revival and healings. För att föra stor väckelse och helanden till många nationer. And today, och idag we are so privileged, har vi en stor förmån. That the Lord has sent his mightiest prophet to this nation of att Herren har sänt sin mäktige profet hit till denna nation, till Finland. I Kisii i Kenya hände ytterligare en sån här händelse med regn. Before that meeting took place, innan mötet hände så ringde Dr. O'War, profeten, till radiostationen och profeterade att regnet, Herrens regn, skulle komma under det här mötet. Och på samma sätt som i Kakamega så var det en solig dag. Och helt plötsligt, when the man of God, the mightiest prophet, när Guds mannen är den mäktige profeten, commanded the heavens to open, the rain to come down, befallde att himlen skulle öppnas och regnet komma ner. Very, very strong rain fell in that meeting. Så föll ett mycket starkt regn i det mötet. And many, many people were touched and healed in that rain. Och många människor blev berörda och blev helade under det mötet. So these are some of the most shocking, tremendous signs and wonders of our days. Och det här är något av de mest uppseendeväckande, chockerande tecknen som har skett under vår tid. I would like to advise Europe today. Jag skulle vilja ge det rådet till Europa idag. Please kindly let us fear the Lord. Låt oss frukta Herren. And let us honor the mightiest prophet of the Lord. Och visa vördnad för Guds profet. The Lord speaks through him. För Herren talar genom honom. And the Lord walks with him. Och Herren vandrar tillsammans med honom. Please kindly give me your attention for a short while. Så ge mig nu er uppmärksamhet en kort stund. As I show you this video about the latter rain. När jag visar er denna video om det senare regnet. Tack så hemskt mycket. Nu får vi se filmen utan översättning. Praise the Lord, prophet of the Lord. I'm enjoying the Lord has spoken with me this afternoon. When the Lord brings me to the stadium in Gusii, the Gusii stadium in Kisii, the Lord is going to open heaven over this land. There is going to be an open heaven. I have seen heaven open, the floodgates of heaven. And I've seen a massive outpour of God's glory over Kisii.
And so the Lord is coming to open heaven over Gusi Stadium. This afternoon the Lord slayed me and the Lord showed me tremendous opening in heaven that will outpour His glory in Gusi Stadium in Kissing. What a blessed and faithful God. So let all the nations, let the angels in heaven know this. These are the times of the latter glory. These are the days of the latter anointing. The Lord is now preparing a glorious bride for the coming of the Messiah. And when this happens, then you shall know that surely Jehovah, the Lord, He is God. Shalom. Ja, han säger att det här är särlaregnets tid. Det här är den tid då Herren kommer tillbaka. Praise the Lord, prophet of the Lord. Amen, Pastor Joanne. Now, the Lord has spoken with me about the meeting that's coming up in KC. In this night, at about 4 a.m., the Lord spoke with me. He told me that He will give me full authority to write the decree open heaven over Kisi or to shut heaven over that land. These are the days of His servant. And I ask the Lord that He may open heaven over this land. And immediately I did that, I saw a tremendous visitation of Jehovah before the land, another level. The Lord said that when He brings me to the stadium, He will now decree open heaven there. The heavens will open and rain will come from heaven. The rain of the Holy Spirit. Precious people, well, the Lord has spoken with me about the meeting that is coming up in Kisii, and the Lord has told me that when I come to Kisii, the Lord, the God of heaven, the Lord Jehovah, He has decreed that it will rain in Kisii, and that is the latter rain, the rain of the Holy Spirit, the rain that prepares the church, that prepares her in purity, that removes her heart from sin, and prepares a glorious, holy, and perfect bride for Christ. Så profeten säger att det här regnet kommer att förbereda församlingen, den heliga andes regn, särlaregnet. The Lord alone, He is God. Herren själv är den enda som är Gud. And that you may stop worshiping all the other gods. Att ni ska sluta tillbe alla de andra gudarna. Avgudarna, hinduiska gudar, the Islamic gods, Islams gud, the Buddhist gods, Buddha, the gods of immorality in the church. Omoralens gudar i församlingen, in the church of Christ, framgångsgudarna, att bara Jehova är Gud. And the purpose for which the Lord is doing this, och syftet med att han gör så, people's hearts may now hearken to the Holy Spirit, att den människors hjärta nu ska lyssna till den heliga ande for the coming of the Messiah, och förbereda sig för Messias återkomst. And this is the message that the Lord is sending out to all the nations, och det här budskapet sänds ut till alla nationer på hela jordens yta. And when that rain comes down on that day, och när regnet kommer ner den dagen, of the words of my tongue, i uppfyllelse av det, den här profetian, the Lord, He is God, så ska alla veta att Herren är Gud, Gud allsmäktig, och jag är hans tjänare. Shalom.
Då den här pojken var född handikappad men stod upp och började gå under mötet. Herren sa till mig i en dröm, du får makt att öppna eller stänga himlen, och jag sa, vill jag att den ska öppnas. Herren sa till mig i en dröm att när du kommer till den här staden i mötet så måste himlen öppna sig. And in the name of Jesus.
Herren repeterar sånt som har skett i Bibeln. Det här är de tecknen som sker nu. Det är tecknen på hans tjänare. Jag älskar Herren. Herren är min Gud. Han är min Herre. Vem kan tala med himlen att öppna sig? Det här är som i Eliatid, Elias dagar. Bara Herren som kan öppna himlen. Och sen sa han, låt det regna på oss nu. Låt det regna. Låt himlen öppnas nu. Låt hans härlighet regna över oss. Vi är beredda. Och med de orden så lät Gud det regna.
spontan applåd ges här i Helsingfors. Som ni ser på bilderna så regnade det häftigt precis efter detta som han hade talat. Himlen öppnade sig i Jesu namn. Halleluja. Gud allsmäktig, du är himmelens herre, universums skapare, Mose och Elias Gud, Israels helige. Som vi har tillbett här idag under den öppna himlen, och vi välsignar dig, mäktige Gud, att du har välsignat den här stadion, den här staden, och återuppväckt din församling, så att den här församlingen ska, din församling och kyrka ska följa dig i helighet. Att du som har skapat Israel och Jerusalem, att du också älskar alla nationer. Så från Kakamänga 2005. Efter mindre än en minut så öppnade sig himlen omedelbart. So much rain coming over the field.
Andligt regn. Andligt regn.
större, bättre. Den senare väckelsen kommer att vara större än den föregående. När Bibeln säger sådana saker, det som chockerar mig är, så visste vi aldrig detaljerna. På vilket sätt kommer det här att ske? Försök att hänga med mig nu innan vi läser. Fokusera på mig nu. Så när jag annonserade den här profetian, a historic revival broke out in Kenya. Så bröt en historisk väckelse ut i Kenya. And a lot of thousands of people started coming to repent and receive the Lord and be baptized. Och tusentals människor kom, omvände sig och lät sig döpas. Repenting and omvände sig, changing their ways, changing their hearts. Förändrade sina hjärtan och sitt sätt att leva. It was so big that we had to divide the baptism according to region. Tell them don't come if you're from that side. Det var så stort så vi var tvungna att dela upp dopen på olika regioner för alla kunde inte komma liksom på samma gång. I am crying out to the nation of Finland. Jag ropar ut till nationen Finlands nation. Snälla, don't miss the latter revival. Missa nu inte denna senare väckelse. Den är mäktig och den är vacker. Och vi ser hur universitetsstuderande kommer, förändrar sina liv och låter sig döpas. De har börjat tjäna Herren. Don't miss the latter revival, blessed people. Missa nu inte denna senare väckelse. Man ser hur de kommer från alkoholism och prostitution. Söner och döttrar kommer hem, kommer tillbaka hem. Halleluja. Halleluja. So don't miss this revival. Så går ni inte miste om denna väckelse. Själva tillkännagivandet av profetien. Så kan kommer en stor väckelse, historisk väckelse att träffa landet. I den drömmen den 21 november 2012 så stod jag så att säga i drömmen i mötet och jag såg att himlen skulle öppna sig and he would come down. Och att han skulle komma ner direkt ner i mötet på det här sättet. Not to New York City. Inte till New York. Not to Los Angeles. Inte Los Angeles. Not to Paris. Inte till Paris. But just aim direct to the meeting. Men utan rakt ner till det här mötet. I saw that. Jag såg det. But as heaven opened. Men när himlen öppnade sig. I don't know for whichever reason. I forgot about that I had just seen heaven open and he was coming. Så jag glömde att jag såg himlen öppen att han kommer. Because it's too big to forget. Och det är för stort för att glömma. But the reason I forgot. Men jag det orsaken till att jag glömde. Heaven opened, the historic healing anointing hit the meeting like this. Så träffade en historisk helbrägdagörelse och helande so träffade möte. So I found myself walking with crippled babies och jag gick tillsammans med handikappade som helt plötsligt fick förmågan att gå och blinda fick se och jag ser en bebis som kommer att börja gå här imorgon. Jag förstår det inte. Jag ser ett litet barn som jag kommer att gå tillsammans med här imorgon och jag förstår det inte. Halleluja. Because I don't know. I can only tell you what I see. Jag kan bara berätta vad jag ser. Yes, I don't know the condition of this baby. Jag vet inte vad det är för fel med bebisen. I don't know if it's a black baby or it's a white baby. Vet inte om den är svart eller vit. But I see myself walking with a baby. Men jag ser mig själv gående med ett ungt barn, en bebis. And someone I see your teeth. Och jag ser tänder. And I see the colon, the cancer of the colon. I heard. Och jag hörde tarmcancer. And also I see somebody with I don't know this knee, you're a bit tall, you had a knee problem. Någon som har knäproblem. Yes, so tomorrow there is a healing service. För imorgon är det ett helande möte. Beloved people.
Men lyssna till mig nu, älskade människor. So in giving that prophecy, när jag ger detta, denna budskap, denna profetia, I said when heaven opened and the cloud came down, när jag såg himlen öppna sig och molnen kom ner, så glömde jag på grund av alla de helandena som just då inträffade. Until only in a moment I realized the cloud had come right in front of the altar in the dream. Så glömde jag att jag hade sett molnet komma ner rakt framför altaret i drömmen. And then he began to surge towards the altar. Och sen började han röra sig mot altaret. And I remember in that dream when he was surging, very huge cloud, when he was surging, när det här stora molnet kom nära, to let him pass by, because I feared, så föll jag i drömmen ner för att låta molnet passera. So this is the kind of thank you. This is the kind of prophecy I was giving. Så det här är den typen av profetia som jag gav. Now listen, beloved people. Så lyssna nu, älskade människor. Because of that prophecy, many people from all over the world wanted to come to Kenya. På grund av den profetian så ville många från hela världen komma till det här mötet. Yes, they said, let us go and see this. Låt oss åka dit och se detta. We know the man of God. Vi känner den här gudsmannen. When he speaks, things happen. När han talar så händer grejer. But we want to see this one. Men det här vill vi se. Yes, will ja. God come down? Kommer Gud verkligen att komma ner? Some people came out of curiosity. Så många kom av ren nyfikenhet. Which is all right. Som är helt okej. It is always good to see the glory. För det är alltid gott att få se Guds härlighet. Halleluja. And many times, och många gånger I get to see the glory. Så får jag se Guds härlighet in the dreams. I drömmen. And my fear normally is that the people may not see. Och min rädsla är att många människor inte kommer att se. But sometimes actually he opened the eyes of a few to see. Ibland så öppnar han ögonen hos några så att de ser. Recently you recorded, right? Nyligen. Recently she's one of the few. Hon är en av de få. We had a meeting during consecration. Vi hade ett möte under det här att vi avskilde biskoparna. Hon var en av de få som filmade när den här härligheten kom ner och filmade, fick det hela på film. En del här borta och en del där borta såg, men inte alla. Det är Guds rättighet att visa för den han vill. Till vem han vill visa sin härlighet för. And that's why in my prayers all the time I pray. Därför i mina böner alltid när jag ber. All the time I always pray. Så ber jag alltid. And I say, Lord. Så säger jag, Herre. Please open their eyes. Öppna deras ögon. That they may see your glory. Så att de får se din härlighet. Halleluja. Halleluja. So when the day arrived. Så när dagen kom. Is there something we need to help? Är något som vi behöver hjälpa till med här? Yeah, I thought the volume should be up. Det här gäller ljudet här, att höja ljudet lite grann. Okay, go and handle that. Yeah, gå och ta hand om det. Because it's serving the Lord. Thank you so much. Tack. I think some people are looking for the volume. He wants to increase it, right? Behöver höja volymen här i någon lokal anläggning. Okay, thank you so much. We'll see you in a moment. Thank you. But we'll raise for you this. Thank you. Och vi kommer att höja det här. Ja, lyssna nu, älskade now, människor. That's very powerful. So that's the prophecy I gave. Så det var den profetian som jag gav. And then people came. Och sen kom folk. On that day when the
Jag tror att det kommer att bli kaotiskt här också imorgon, ja. No, it's on the YouTube. It's on the YouTube. Det finns, det finns på YouTube. Vi har lagt ut det på YouTube. Jag såg. But it comes very chaotic because you're dealing with this cripple before you finish. Därför att en handikappad här borta, en blind där, och hela tiden händer det saker och det blir liksom kaotiskt. Men de som är visa och välsignade, när de såg hur det här kaoset av mirakler och under utbröt, för det är väldigt kraftfullt att lite. När jag kom dit, så det här är vad som hände. Men det var viktigt för att de som kom ihåg att man dokumenterade på plats. Men de dokumenterade av nyfikenhet, men de dokumenterade allt från ruta ett. De ville verkligen fånga ögonblicket. So that's how, and then after that a historic healing anointing struck the meeting. Och sen träffade allt detta mötet. This was a blind child, born blind. Och det här var ett barn som var fött blind. And the blind eyes had just opened. So och de blinda ögonen, blinda ögonen hade precis öppnats, och han följde när jag rörde mikrofonen fram och tillbaka. Ögonen följde mikrofonen. Det var fantastiskt. And all of a sudden they now och helt plötsligt så ser de. Sometimes the light is too much for them, they try to cover also. Ibland så är ljuset för starkt och de försöker skydda ögonen. But you need to watch the video. The video is better. Men ni behöver se videon, för videon är bättre. Because the video you see me walking with a crippled baby down there. För ni ser att hur jag går med en handikappad och med en blind här, och det är mycket dramatisk video. And all this is on the tube. It's all free of charge. Allt detta ligger gratis på YouTube. So you see this, you thought it was amazing because you move the microphone and he move his eyes like this. Och det var fantastiskt, för när jag flyttade mikrofonen så såg man hur han följde den med ögonen. Det var chockerande. Again you see the three trees. Och sen ser man också där de tre träden. And then those who remembered. Att de som då kom ihåg. Blind eyes are going to open here tomorrow. Kommer blinda ögon att öppnas? Which stick do I see lifted like this, like the white cane for the blind? I see a stick lifted. Jag ser också en käpp som lyfts upp. Halleluja. Imorgon. I can only tell you what I see. Det är en krycka, tro. Jag berättar bara det jag har sett. Det här har visat mig. I don't know where the venue is. Jag vet inte riktigt var det äger rum. Jag ser också en våning upp. Those upstairs and so forth. I think there is going to be revival is coming to this land. Yeah. Ja, väckelse kommer hit. Revival is coming here. Till det här landet. So the Lord is bringing revival to your country. There's no doubt about that. Herren för väckelse hit. Because there's a constant conversation here. Inga tvivel. So now. Så nu. When this was happening. När detta händer. Those blessed ones. Dessa välsignade.
Dessa som är visa, de kommer ihåg profetian. När den historiska helandet och smörjelsen träffar, tittar du upp så kommer du att se. Så när de tittar upp så såg de detta. Hela vägen uppifrån där flygplanen vanligtvis dras förbi. Och det är så dramatiskt. Det är så chockerande. Hur ska jag säga? Det är liksom överväldigande. För man ser det. Man ser hur han kommer. Det här förskrämmande, jag tror jag går någon annanstans. Yes, I would have had that kind of thinking if I saw it up there, if I saw him. But, men, and then, och då, he came all the way. Han kom hela vägen. This, like your tornado does, precis right? Som en tornado kommer. Like a funnel. Precis som en strut eller en virvel. You hear me talk about, he's going to come in waves. Han kommer som i vågor. Och det kommer som vågor som liksom strömmar emot mitt ansikte på det här. Det är därför jag säger det. So in the prophecy you hear me saying he's the glory, he's coming in the cloud of his glory and he's coming in waves like this. Han kommer i sin härlighetsmoln och det kommer som vågor som liksom sköljer över den. Det är därför jag ger detaljerna. And then you see now that's how he came and you see the three trees here. Det var så han kom då och där, ni ser de tre träden. En mycket fantastisk situation. Och sen så kom molnet ner. Halleluja. Halleluja. So the prophecy became fulfilled. Så profetian uppfylldes. Men jag säger att de som var visa, de kom ihåg det. Jag kom inte ihåg det själv. Förrän det hade hänt. För jag var liksom upptagen med vittnesbörden som kom ifrån oss som hade blivit helade. Jag var tvungen att uppfylla min profetia. Så slå dig ner igen. Vi är på live TV här just nu, så sitt ner och lyssna här nu. Yes, so I did not remember to look up, but then he landed. Men så landade han. Ever since then, this has become a central conversation in the church world over. Och det har blivit en väldigt allvarlig samtalsämne i all världens församlingar efter detta. There was Nakuru recently, 2016. Och sen i Nakuru 2016. Again, this one. Do you have the picture of the elders? They brought the picture. They brought har ni bilden på de äldste, yes, yeah. De äldste som yes, var där? Thank you. When the elders came, do it real quick. Thank you, my son. Thank you so much. When the elders came, what happened with this visitation? I'm going to show you of Nakuru. Och nu ska jag visa vad som hände i Nakuru. When again I gave the prophecy that the cloud, God the Father is coming in His cloud. Och när jag sa gav profetian att Gud Fader kommer att besöka i sitt moln. Och han kommer att komma över altaret där hans tjänare står. Och så kommer han låta regn falla. Det här är vittnesbörden. Tack för att du förlåter mig. Yeah, so these are the visitations of this hour. Och det är såna här besök som vi får. They're tremendous. If you get it, the elders please. Ska vi flytta fram här till de äldste. Okay, this is the meeting. Reverse it a bit. Continue, please. Continue. Until we see the elders with the portrait. Yeah, with the picture. Where is the picture? The picture. Ska vi se en bild här. You just find it, right? He was holding the picture, you were there. Och det är några som håller en bild som de letar efter här just nu. Okay, you will find it. So don't do that. Yes. So listen to me, beloved people.
On this particular visitation, I want to give all the på detta besök, innan jag ger mitt budskap, så vill jag berätta detta. On this particular one of 2016 August. I augusti 2016 med detta. 27 and 28. Den 27 och 28 augusti. Now look at this now. Så titta på detta nu. On this particular one, it was exactly on that YouTube. It så var det. One of the, I'm in the tent. That YouTube. The one you're scrolling. I'm in the tent meeting them. I want you to show it. The one, you showed it just now when I'm talking to them in the tent. När jag pratar med dem i tältet är vad vi vill leta efter en film. När jag talar med dem i tältet, lyssna här nu. Det är nog jag, där. I den här filmen så repeterar Gud det som händer i Bibeln. För han sa till mig var det skulle lägga rum någonstans. Och jag minns. And I could see the building with this kind of rooftop like this, like stairs. Och jag såg hur byggnaden såg ut med steg. Eventually I realized it was the silo. It actually is a grain silo, grain where they store grain. Och det var alltså en silosanläggning där man. It's exactly facing a mountain called Menengai. So I then called the elders, just like Moses did in the Bible. Precis som Moses gjorde i Bibeln. So I called the elders and I asked them to take a picture of that location and bring to me. Ta en bild av byggnaden och visa mig. Och nu och här ser man byggnaden. Yes, this is the building. So I knew that at that place. Så jag visste att det var vid den här platsen som Gud skulle besöka. Just the way it is in the Bible. Precis som det är i Bibeln. So they took this picture. Så de tog den här bilden. And I met them. And I told them that this is where they must gather the people. He's going to visit there. And when I come there, he's also going to give me authority to command heaven to open and bring rain now, rain. Och här ska du befalla himlen att öppna sig och att det ska regna ner på platsen. Det kommer att vara ett mycket viktigt och stort besök. Så jag träffade de äldre, äldste, och beskrev för dem platsen och de förberedde platsen för mötet. Specific visitation. En mycket specificerad och specifik besökelse på en mycket detaljerad plats och speciell plats. Och himlen kom ner och det var stort. Det är många som har spelat in när molnet kommer. And the instant visitation, there was an och den omedelbara besöket som Gud gör. Och när alla handikappade beslutade sig för att nu skulle de stå upp. And so even the fire came down, och till och med elden som kom ner. The fire that came down during the time of Moses burning the bush. Som vid den brinnande busken under Mose tid. This he showed me earlier. Och det här visade han mig tidigare. In the dream. I drömmen. When he brings fire over the meeting, show the meeting, so that is over. Och när han kommer att, när elden kommer över mötet, så ska han lyfta upp mig och ta mig in i elden. Så jag har redan levt det och sett det och allt. Och allt detta hände och jag har sett de här sakerna. Nu. Now that the Lord gave the prophecy, nu när Herren har gett profetian, and it was fulfilled, så blev den också uppfylld. What is the message now to the church in Europe? Så vad är nu med budskapet till församlingen i Europa? Det är där jag vill börja mitt budskap ikväll. Vad är budskapet till pastorerna? To the pulpit,
till predikostolarna, till församlingen. Och jag vill gå nu långsamt, steg för steg, för det här är mycket viktigt. Lyssna här nu, älskade människor. På grund av tillståndet i församlingen globalt så vill jag gå igenom en mycket viktig introduktion innan vi går in i skriften. Jag har alltid undervisat att varje gång när Herren talar så måste du hitta det representerat i Bibeln. Halleluja. Även instruktionerna, det är där man hittar instruktionerna. Så lyssna nu. Innan vi går in i skriftstudiet. Jag ville förstå detta. Att Gud har en tidtabell, en profetisk tidtabell. En profetisk tidslinje som Gud har. Som Herren också följer. Att när man ser i Bibeln så ser man att Bibeln är en profetisk tidslinje från Gud. And on that timeline several events have been demarcated as we count down. Och på den tidslinjen så finns flera händelser nedmarkerade som vi passerar. This is very important for you to understand the visitation here. Och därför är det mycket viktigt för dig att förstå det här där besöket. Whenever the Lord sees. Så att när Herren någon gång ser for him to execute a certain agenda on the earth. Han ser att tiden är inne för att han ska genomföra någonting i sin tidsplan. On the timeline. På tidslinjen. Whenever the Lord sees that that time has arrived. När Herren ser att nu har det tidpunkten kommit. And he wants to execute a certain agenda. Och han följer sin agenda. There are always two ways in which the Lord can do it. Det finns alltid två sätt på vilket Gud kan göra detta. Depending on the agenda. Beroende på planen. Depending on the gravity of the agenda. Beroende på vikten och tyngden i planen så kan Herren besluta to appoint, att utse to appoint an agency. Att utse en like to open an office. En agentur som jag gick till den finska ambassaden för att få en visa. Ett kontor, en agentur, en instans, ett organ som har blivit auktoriserat av Gud. Det finns många agenturer som inte har fått någon auktorisering från Gud. Och jag tittar efter medvetet. Gud kan öppna en sån här auktoriserad instans, agentur. Och när Gud öppnar en sån och när han utser beroende på vad uppdraget gäller när han ger den här agenturen auktoritet nog för att kunna utföra det här uppdraget. Den auktoriteten, det är det som kallas för smörjelsen, Guds smörjelse över den agenturen, den instansen, det organet. Jag har varit till Nya Zeeland, Australien. Jag har kommit genom hela Europa fram hit. Kanada, Sydkorea, i Afrika, Latinamerika. Och församlingens tillstånd kräver att jag berättar detta. Det är därför jag säger detta, för att föra oss tillsammans. Så när jag ger er uppenbarelsen av det här besöket, så kommer ni att förstå, för då är vi liksom på samma sida, vi har samma förståelse. När Herren tänker genomföra ett uppdrag i församlingen på jorden, så kan han göra det på två olika sätt. Beroende på hur viktigt uppdraget är och själva planen.
He can decide to open an agency. Han kan besluta att öppna en sån här agentur, ett organ, en instans. Och utse det. Det är han som är, det är han som kan utse en sån agentur och ge den auktoritet. Men den auktoriteten gäller bara just det uppdraget. And so that authority gives that agency to execute that mission is what you and I know as the anointing of God on that agency. Och det är det som vi förstår, som vi kallar för smörjelsen över agenturen, att få att utföra just det specifika uppdraget. And when that agency, och den agenturen, tar den smörjelsen, den auktoriteten, och börja genomföra agendan och planen som Gud har. Och då händer följande. When they begin to execute the mission, när de börjar genomföra planen, then what you and I see, att det som du och jag då ser, is called the manifestation of God. Det är då manifestationen ifrån Gud genom den agenturen. Låt mig säga så här. Manifestationen of the life and the power of God in that agency. Av Guds liv och kraft i den agenturen och hans kraft. Det här är väldigt viktigt och mäktigt. Manifestationen i livet och Guds kraft visar sig i den här agenturen. Should I may kneel down and repent to you. I will not forget you. My bone. Finska tolken. Ja, jag tror hon säger att hon pratar lite för fort. Jo, jag ska sakta takten lite. Hon hinner inte riktigt med här, finska tolken. Så förstår ni nu, älskade vänner. Det här är väldigt viktigt nu. Det här är viktigt för er. Det här är viktigt för er. Tack för att ni sitter. Tack. This is important for you. Det här är viktigt för er. För att ni ska förstå budskapet som jag tänker ge ikväll. Vad han sa i hörbar röst när han kom. Så. Han säger. När han beslutar. Beroende på vilken uppdraget och agendan är. Att auktorisera en sån här agentur, precis som en ambassad, en Guds ambassad, där man får visum. När den agenturen har blivit auktoriserad av honom, så smörjer han dem. De får en smörjelse. Och när de sen tillämpar, utför uppdraget, det vi ser, så kallas det för manifestationen, Guds manifestation i den agenturen. Som är en manifestation av Guds liv i den här agenturen. Och Guds kraft i den här agenturen. Förstår vi nu? Har vi fått ett samförstånd här nu? Halleluja. Tillsammans. Halleluja. Och sen, depending on the type of manifestation, beroende på vilken typ av manifestation det gäller, som händer när den här agenturen genomför Guds plan, then you can tell how close, så kan du förstå hur nära that agency is working with God. Den agenturen går med Herren. You can almost tell, you can tell. Du kan förstå hur nära de vandrar med Gud, beroende på manifestationen. Faktum är att om den agenturen går bort också ifrån Gud, så kan man också förstå det, hur långt ifrån Gud de vandrar. You can almost tell how holy. Man kan nästan förstå hur helgat den här agenturen vandrar. För att vandra nära Gud, man måste vara helgad, helig. Så det kan man utläsa om den här agenturen. Halleluja. Now, number two. Nummer två. Depending on the mission,
beroende på uppdraget som Herren vill genomföra på jorden och i församlingen, så kan Herren besluta att använda ett annat sätt att genomföra det uppdraget på jorden, beroende på hur tung och viktig det här uppdraget är. Herren kan besluta att själv stiga ner och besöka. Halleluja. Halleluja. We remember very well when he was going down to Sodom and Gomorrah. Kommer ni ihåg vad som hände när han gick ner till Sodom och Gomorra? Han sa, jag har kommit för rapporterna som jag har fått och klagomålen som jag har fått är allt för allvarliga. Och ropet från Sodom är för högt. Jag har själv kommit för att kolla hur det är. That is the same thing that happened with New Orleans. Samma sak som hände vid New Orleans. When he spoke with me and he came to check. När han pratade med mig och när han kom och kollade vad som hände där. Därför gav jag 16 och 18 juli. Before he came to destroy New Orleans. Innan han kom och förstörde i New Orleans. That's exactly what really happened. Det är precis det som hände. So, depending on the gravity. Så beroende på tyngden of the agency som den här agenturen har fått, så kommer Gud själv, Gudomen själv, Fadern, Gud Fader själv, kan besluta att själv visa sig, beroende på hur tungt budskapet är. Han behöver inte sända någon, han kommer själv. Till exempel när han kommer att hämta hem församlingen. Later we are going to read the book of 1 Thessalonians chapter 4 16 to 17. Senare kommer vi att läsa från första Thessalonikerbrevet. Where you'll find him saying 4:16. Där han säger himself will come down. Att Herren själv kommer att stiga ner. The Lord himself. Att Herren själv kommer att stiga ner. En Guds basun. All the things that mark the arrival of a king. Allt det som visar på en kungs anländande. En trumpet som ljuder. Låt mig dela med lite mer här. This one here of 2016. 2016. When he took me up into the fire. När han lyfte upp mig i elden. There was someone there with a trumpet. Så fanns det någon där med en trumpet som annonserade att han är på väg. Han kommer att komma nu. Så alla märkena som kännetecknar en kungs ankomst. För när kung. Det är mycket jag vet här som jag inte har delat med mig av tidigare. When God the Father himself decides to come. Så när Gud Fader själv beslutar att besöka. Because the prophetic timeline has arrived for you to execute a certain agenda. Profetiska tidslinjen har kommit fram till den punkten då han själv ska besöka. Now, because he is the anointing authority. För han är själv den smörjelsens agent eller den som utser smörjelsen. Så kommer ni att se the glory of God. Guds härlighet komma. Can I mention this again? Kan jag nämna det en gång till? Do you remember the appointed agency? Kommer ni ihåg den här agenturen som anointed, authority, anointed? Som är smord. Auktoriteten som är smord. Som vandrar på det Guds sätt och sen manifestationerna som följer. But now God the Father himself arrives. Men nu kommer Gud själv. Instead of you seeing the anointing, because he is the anointing authority, you cannot see the anointing. Istället för att se den här smörjelsen, så ser man själva auktoriteten bakom smörjelsen.
you see the glory of God. Så ser man istället Guds härlighet. Now you see the cloud, the glory of God. Nu ser ni molnet här och det är Guds härlighet. And when he begins to do the mission, och när han börjar genomföra uppdraget, you don't see the manifestation of the life and the power of God. No. Så ser man inte livet och manifestationen där av Gud, utan nu är det Gud själv. What you see now is called the revelation of God. Det är uppenbarelsen av Gud själv. This is important you understand this. Och det här är viktigt att ni förstår det. And so I want then to ask. Så jag vill be. Who then is he? Vem är han? What does the Bible say about he is coming in this form? Vad säger Bibeln om att han kommer i den här formen? Turn with me the book of Psalm 68 verse 4. Psalm 68 vers 4. The last day of the conference, I'm really blessed. Psalm 68 vers 4. Melbourne and Perth, Australia, right? Given the same opportunity, right? I Melbourne, Australien. Same opportunity. Samma till möjlighet. Okay, now Psalm 68 verse 4. Psalm 68 vers 4. He says. Han säger. Sing to God. Sing praise to his name. Men de rättfärdiga är glada, de fröjdar sig inför Gud och jublar av glädje. Sjung till Guds ära. Prisa hans namn, bered väg för honom som drar fram genom öknarna. Psalm 68 verse 4. Is it like French? French? Yeah, French has another verse. It's verse 5, right? I think French has another verse. The French speaking, please. De fransktalande har annan versindelning här. So it is verse 5. Verse 5. Oh. Okay, because I've been to the French speaking countries. När jag har varit i de fransktalande länderna så finns ordet mål med i den här i den deras översättning. Oh yes. Men målet nämns inte i den svenska här. Det här är folkbibeln och inte heller i den finska tror jag att låter det som. Läser ju samma Guds bibel. No, I've been to the French speaking countries also and I realized that that verse is 5. Jag har varit i fransktalande länder och där är det vers 5. Nu översätter den finska tolken. He says, så han säger, sjung till Guds ära, vers 5. Sing praise to his name. Prisa hans namn. Extol him who rides on the clouds. Bred väg för honom som drar fram på molnen, står det i engelska. Is the Lord. Hans namn är Herren. And rejoice before him. Gläd er inför honom. So step by step I'm beginning to introduce to you who this is. Så steg för steg börjar jag introducera vem han är, vem den är. Han säger, his name is Jehovah. Han säger, hans namn är Jehova. Him who rides on the clouds. Han som, halleluja. Han som far med molnen eller rider på molnen. The same Psalm 68. Samma psalm 68. Vers 33. I can start 32. I 32 kan vi börja. Sing to God all kingdoms of the earth. Ja, vers 33. Ni riken på jorden, sjung till Guds ära. Praise to the Lord. Lovprisa Herren. To him who rides the ancient skies above. Honom som far fram på urhimlarnas himmel. And thunders with mighty voice. Se, han låter sin röst höras, en mäktig röst. Can we move on? Deuteronomy chapter 33. Femte Mosebok 33. Then I'll explain together. Deuteronomy 33 verse 26. 33. He says this. 33:6. I am now introducing to you who has visited the church. And it's amazing for me to stand here and introduce to you Jehovah. Det är fantastiskt att stå här och introducera honom, presentera honom. You are very modern people. Ni är väldigt moderna människor. I must introduce to you the ancient God of Israel.
Jag introducerar den urtidens Gud, Israels Gud. Deuteronomy chapter 33 verse 26. Aha, vers 26. There is no one like the God of Jeshurun. Salig är du Israel, vem är dig lik? Joseph, my voice, add me a little bit, just a little bit. My voice is going down. I don't want to finish my voice. Jag vill inte köra slut på min röst. Kan du höja lite grann ljudet? There is no one like the God of Jeshurun. Salig är du Israel, vem är dig lik? Who rides on the heavens to help you? And on the clouds in his majesty. He said, there is no one like the God of Israel. Han säger, det finns ingen som Israels Gud. And he says, he just raised me a little volume because my voice is dying. Aha, vers 26. Says, there is no one like the God of Jeshurun. Ingen är som Jeshuruns Gud. Han som far fram på himlen till din hjälp. And on the clouds in his majesty. På skyarna i sitt majestät. That is so powerful. Det är mycket kraftfullt. So step by step we are beginning to move into understanding this visitation bit by bit. Så nu börjar vi förstå den här besöket bit för bit. Jag läste från vers 29 först, det var ju fel. Vers 26 är det. När jag nu fortsätter att introducera, presentera honom för er, så kommer ni sakta att förstå orsaken till uppdraget. Det är mitt syfte att introducera till er så att ni förstår uppdraget. Halleluja. That is the purpose, that eventually you see the mission. Så att ni slutligen ska förstå uppdraget. But already he saying, men han säger redan that there is no God, att det finns ingen annan Gud än Israels Gud, who rides on these clouds, som rider på dessa moln, coming to help you, som kommer för att hjälpa dig. Meaning, som betyder help is coming. Hjälp är på väg. Help is coming, beloved people. Hjälpen är på väg, älskade människor. Meaning, som betyder help will not be late. Hjälpen kommer inte att komma för sent. No, I need to continue. Och nu behöver jag fortsätta. Because many times, för att många gånger KLM, om man använder KLM, flygbolaget, eller Finnair eller Lufthansa, Kenya Airways, British Airways, they say arrival is late. Så säger de att ankomsten är försenad. But he's saying for Jehovah, arrival is going to be on time. Men han säger att för Jehova så kommer ankomsten att vara på i tid. When he decides to come and help you. När han beslutar att komma för att hjälpa dig. Can we read Psalm 104 verse 2 to 3? Kan vi läsa Psalm 1? Psalm 104, but thank you so much. That's very good. Don't move. That's enough. Thank you so much. Psalm, thank you. I appreciate that very much. Thank you. Psalm 104 verses 2 to verse 3. Hallelujah. He says, Psalm 104, 2 to 3, beloved people. 104, ja. I'm reading now. Nu uppfattar jag den så. Thank you. Thank you. Everybody's there now. And he says this. He wrapped himself in light as with a garment. Insvept i ljus som i en mantel spänner du. He stretches out the heavens like a tent. Så spänner du ut himlen som ett tält. Vi är i Psalm 104, and vers 2. The beams of his upper chambers on the waters in the storehouse of water. Du timrar på vattnen dina salar. Molnen gör du till din vagn.
Du far på vindens vingar. Molnen gör du till din vagn. Vers 3 är vi i nu. And rides on the wings of the wind. Du far fram. Du far på vindens vingar. Can I explain this? Kan jag få förklara detta? What is he saying? Vad säger han? He's saying. Jo, han säger. That Now listen to this now. Lyssna nu till detta. He wraps himself. Han sveper in sig själv med ljus. As one wraps themselves with a garment. På samma sätt som man sveper en klädnad omkring sig. And he says. Och så säger han. He makes the cloud his chariots. Och molnen gör du till din vagn, står det där. Then he says, och så står det. When he wants to build the upper chambers of his throne. Och när han vill göra sina he salar. To the storehouses of the storms, of the waters above there. Så hämtar han det ur förrådsutrymmena där för stormen. And above that storehouse. Och över detta förvarings så spänner han ut himlen och han timrar på vattnen. Han timrar sina salar över där regnen är förvarade. Vad är det han säger? Before I give you the message, I'm just introducing him to you. What is he saying to the church in Finland? Vad är han säger till församlingen i Finland innan jag ger er budskapet? Med andra ord. He says. Så säger han. That there is no God. Att det finns ingen Gud som Jehova. That all the other gods. Att alla andra gudar. Are actually down here. Är alla där nere. The Hindu God. Hinduernas gudar. The Muslim God. Muslimernas gudar. The idol gods. Avgudarna. All the other gods are here. Alla andra gudar är där nere. And yet Jehovah. Och ändå Jehova. When he wants to build his chambers, the upper chambers. När han vill bygga sina salar.